Välkomna till min nya unboxing-studio. Idag tror ni att vi ska packa upp den här. Men den är ju redan här. Och ja, jag älskar den fortfarande. Den är så bra. Men idag så ska vi packa upp det här paketet. Ni såg ju förra filmen, vloggen, att jag redan var på öppnarna, men jag ville göra det lite tydligare. Och det är ju ett samarbete. Väskan är ju från Zigzag. Shit. Den kommer öppnad här med de inre grejerna. Alltså, shit alltså. Så. Vänta med dem. Den här kan vi ta bort. Alltså, ryggsäck från Zigzag. Här är facket in i ryggsäcken. Med fickor där. Det finns ett datafodral. Ett topplock. Ett innerfack. Och man kan även komma åt ryggsäcken ovanifrån. Opackad på ryggen. Till kommer även 15 tums fodral, 13 tums fodral. Och en där man kan ha sladdarna, lite minneskort, och det här är det här, så att vi slipper trassel. Den här är alltid färdigpackad med det viktigaste. Den ska vi ha med. Och för extra protection ner med datafodralet där. Klart!